So ayan guys, punta kami mag-ano kami ngayon, mag-boat. Kasi medyo magandang panahon. Charing, parang uulan eh. Magandang panahon pero parang uulan. Är den där? Ägare till Skrollan. Båtplats nummer 11 som ni förtöjt är vår båtplats. Men nu flyttar vi båt. Alltså det kan ju vara 20. Eller jag tror det kanske alla båtplatser är full. Den där är ju det lätt att... Folk är parkerade så här. Exakt. Det kommer kan kosta så här. Nej, du får vara lite till. Du får vara lite till. Ja, men... Skriv lite. Då kommer alla. Alltså, är det okej om jag har den här? Vilken då?